Fredag morgon. Snöfall och 7354 skidåkare gör sig redo. Lite nervöst och mycket funderingar på glid, fäste och i det här vädret, hur ska spåren hålla? Här har vi startnummer 1611. Heter? Jens Ingemansson. Du, vilken härlig dialekt du har. Jag är från Malmö. Eller jag är från Ystad från början. Det är mycket snö i Ystad. Nej, inget alls. Det har inte varit någon snö överhuvudtaget, kan jag säga. Du, tankar inför det här då? Ja, det är väl att vi kör på lite lugnt och försöker komma i mål efterhand. Vi åker med hela familjen här faktiskt, så det är ganska roligt. Så det ska bli väldigt skoj. Jag tror vi tar det ganska lugnt. Vi försöker vara i mål. Jag vet inte, 1-2 tiden. Tre. Ja. Tre. Ja, ni verkar ha en ganska avslappnad stämning inför det. Ja, mycket. Första gången? Nej, jag åkte upp spår i fjol. Det var väldigt trevligt. Men det var lika svårvallat då ungefär. Och här har vi uppvärmning. Här är uppvärmning. Han ska köra öppet spår på söndag också. Det är du som drar idag. Ja. För många var det en dröm som gick i uppfyllelse att passera in under den klassiska målportalen i Mora. Och den här fredagen var det många hjältar som till slut nådde sitt mål. Alltså, vad håller ni på med? Ja, det kan man undra. Äntligen i mål efter ett riktigt tungt lopp, så att säga. Det var det värsta jag har gjort. Jag har kört upp i spår för 10 år sedan, men tyckte jag inte var lika jobbigt. Alltså. Varför så tufft? Kockarna under skidorna. Ja. Det är tungt före idag. Dag blev kväll och natt och spårchefen hade mycket att fundera. Ja, inför morgondagen så ser det mycket ljusare än på Kortåsan. Det kommer att sluta snöa och vi kommer att dra spåren så tidigt vi kan ikväll. Och det ser ut som det skulle bli minusgrader på morgonen vid 5-6 tiden. Lördag morgon, Tjejvasan och totalt 7767 damer i alla åldrar på startlinjen. Ett lopp med många ansikten. Eliten med sina ambitioner. Och så alla motionärer, de som tränat, trånat och längtat efter en av årets häftigaste upplevelser. Och kanske värmde den här hälsningen vid start. Hej alla tjejer som ska starta Tjejvasan. Jag vill bara önska er sjukt mycket lycka till. Jag är så enormt imponerad av hur ni lyckas med detta. Jag har kört 5 kilometer och jag höll på att dö efter 1,5. Så kör hårt och med vetskapen att ni är jäkligt mycket bättre än vad jag är. Täten drog förstås iväg i en väldig fart där Sofia Bläckur och Britta Johansson Norgren gjorde upp om segern inför täta publikled i Mora. Och går ner i fartställning, nu är det glidet som gäller. Bläckur går först upp och stakar och det är Bläckur som har några meter ner på Britta Johansson Norgren. Det blir Sofia Bläckur som vinner Tjejvasan 2014 för andra gången är hon segrare här på hemmaplan efter ett fantastiskt fint lopp av både henne och Britta Johansson Norgren och de kramar om varandra och jag tror att båda är ganska så nöjda. Nej, det är ju jätteroligt. Senaste veckorna så är det här jag sett fram emot och det är så skönt att få till det. Sofia fick sin krans, men sannoliken, det var många som var värda att hyllas denna dag. Hej, här har vi startnummer 2424 som heter? Under heter Bommo. Och kommer från? Snåsa. Var ligger det för den som inte vet? Nordtrøndelag, Norge. Du, vad säger de där? Hä? Vad säger du om loppet? Ja, det var väldigt bakåt då. Så var det staking hela vägen. Du har stakat 30 kilometer? Ja, och så var mer motad än Kinsrugg. Söndagen började tidig morgon i Berga by med öppet spår och vid Hemus skidstadion där Vasan för de yngsta stod på programmet. Och vid starten fanns Staffan Larsson, Vasaloppsvinnaren för exakt 15 år sedan, nu i rollen som stödpatrull för sonen Jakob. En gammal Vasaloppshjälte, hur många år sedan var du vann Vasaloppet nu, Staffan? Ja, det är länge sedan, man får räkna efter. Men det är 15 år sedan, 99. Och nu här i en ny roll, berätta. Ja, min son åker här nu. Han är 10 år, Jakob. De står här och trampar i bakgrunden. Kan du minnas tillbaka? Ja, verkligen. Jag började min skidkarriär, om man ska säga så, på Lilla Vasaloppet när jag var 5 år gammal. Men det här är en nyare, större variant. Hur viktigt är det här för framtiden att de här yngre klasserna får chansen att visa upp sig i Vasaloppsspåret?
Vasaloppet är ju stort för alla, så att det är kul att bara få vara med i ett Vasalopp. För mig var det väldigt stort att få åka lilla Vasaloppet här på hemmaplan då, som var lokal tävling. Och den gamla traditionen sedan 20-talet den också. Så det, för mig var det stort varje år att åka lilla Vasaloppet. Närmare 4000 funktionärer gör Vasaloppet möjligt. Och de finns överallt längs spåret. Som här i Elris och i Evertsberg. Åsa Fryckberg, kontrollchef Elris. Ja, vad säger du om kortfasan så här långt? Jo, det verkar vi flytta på bra. Jag tror att de har inte kämpigt de som åker idag. Men synd att det kom lite snö nu idag. Jag kunde komma i natt och sluta nu istället. Men vädrets makter? Ja, det är vädrets makter. Det kan vi inte göra något. Ändå en god stämning vad jag kan uppleva. Ja, det har vi. Positivt. Som vanligt här. Är de hungriga och törstiga när de kommer hit? Ja, det är de. Absolut. Idag är de ännu hungrigare än de brukar vara, tror jag. Det kommer nog att gå åt mycket bullar idag. Och några uppmuntrande ord från er funktionärer då förstås? Ja, en klapp på axeln och ett leende, vet du. Då går det lätt sen. Hur många är ni här som servar och hjälper till? Ja, vi är väl mellan 30 och 35 skulle jag tro att vi är idag. Hur viktigt är det här för gemenskapen och att Elris sätts på kartan? Och det är jätteviktigt. Det här är liksom årets höjdpunkt är det ju. Det är ju, det är ju jättejobbiga dagar, men det är ju så otroligt roligt så. Alf Jansson är kontrollchef i Evertsberg. Hur mår du idag? Jag mår jättebra idag trots vädret. Och ni verkar ha så himla trevligt här. Vi har det jättekul. Dels för att vi är så bra sammanhållning. Vi har ju idag 108 funktionärer runt matborden. Och det här sätter ju verkligen byn på kartan. Absolut. Jag hoppas det finns med i Evertsberg. Mitt i Vasaloppsarenan. Vad betyder det här för Evertsberg? Det betyder väldigt mycket. Utan Vasaloppet förbi här, då... Det vore inte kul. Det vore en färbord. Och det verkar vara ett samspelt gäng det här? Det är väldigt samspelt efter 17 år. I regel så är det samma gubbar varje år. Vi bygger på med lite ungdom från idrottsföreningarna. Det är dit pengarna ska gå. I Evertsberg ser vi bara möjligheter. Absolut. Finns inga motgångar. Bara positiva saker. Lycka till i fortsättningen. Tack så bra. Och vid målet i Mora fann vi Emilia, 8 år. Här har vi en tjej som heter? Emilia. Vad gör du? Delar ut medaljer. Till vilka då? De som åker. Ja, det borde jag väl ha förstått. Mm. Är det roligt? Ja. Är de glada då? Alltså... Ja, men de verkar ju vara trötta. De verkar vara trötta? Mm. Och det blir man ju. När man åker så långt. Ja. Vad säger du till dem? Ja... De som åker ska åka ner nu. Lycka till. Och så får de en medalj. Mm. När de kommer hit. Får vi se hur du gör? Man hänger på dem. Kan du visa? Öppet spår under söndagen och måndagen gick inte till historiens lättaste. Det var ganska trögt i spåren, kunde åkarna berätta. Ja, vad säger man? Vad säger man? Ah, jag är så rörd. Det här är det bästa som finns. Min son har åkt 2 mil och klarar det nu. Va? Ah, jag är så jävla stolt och rörd. Tack pappa. Oh. Det är det bäst. Det var så loppet handlade om. Hur var resan ner? Det var underbart. Speciellt med den här gamla gamen här. Ah, vi har fantastiskt. Så roligt. Ah, jag är så stolt. Oh. Spåren, stämningen. Ja, allt är kanon. Folk är så vänliga och det är så trevligt och vi har pratat med så många. Och folk är underbara som står och hejar på sidan och vi har tackat och hejar vi med. Så att, det är fantastiskt. Fantastiska. Skala 1-10, 100. Det finns inget bättre än Vasaloppet. Så är det bara. Och få göra det där ihop. Ja. Det finns. Det känns. Tusen tack. Ha det bra. Ha det bra, tack.
deltagarrekord både under öppet spår på måndag och under halvvasan på tisdagen när över 4 000 åkare lämnade Oxberg för de 45 kilometrarna mot mål. Det stora samtalsämnet i veckan var det varma vädret. Och skulle det överhuvudtaget gå att köra helgens stora Vasalopp? Ja, det var frågan. Under tisdagen var det krismöte då vatten ställt till stora problem längs spåret, inte minst här i Tänning och vid startplatsen i Sälen. Under onsdag förmiddag kom lugnande besked. Stafettvasan och Vasaloppet körs som planerat. Framförallt så känns det ju fantastiskt skönt att när jag klev upp i morse och ringde runt till de här insatscheferna som vi har tillsatt under veckan för att bevaka sträckningen. Och när jag hade ringt runt till de här fyra grabbarna så hade jag fått tummen upp ifrån allihop på frågan om vi skulle genomföra helgens tävlingar. Så det betyder att vi med ett rungande ja kan säga att det blir både en stafettvasa och ett Vasalopp den här helgen. Fredagens stafettvasa bjöd på glada miner där över 1300 lag deltog. Vasaloppsveckans mest överraskande målgång, ja, den stod prins Carl Philip för, som oväntat åkte både första och sista sträckan. Vi gratulerar prinsen! Ja, tack! Hur har det varit? Det har faktiskt varit väldigt bra. Det har varit mycket bättre än vad jag trodde i början, alltså i spåren då. Vart superbra. Och skidorna har varit riktigt bra. Prinsen lurar oss alla. Du har två sträckor. Ja, det blev så. Vi hade lite sjukdomar i laget, så då fick jag ta en extra. I väntan på det stora Vasaloppet genomförde barnen sitt alldeles egna lopp under lördagen. Ja, det är en härlig stämning. Det blir inte bättre än så här. Det här är verkligen propaganda för skidsport. Jajamän, det här är Sveriges framtid. Även Blåbärsloppet genomfördes under lördagen. Mestadels med sponsorer och inbjudna på startlinjen. Tjena! Vad säger du? Helt fantastiskt! Alltså jag var ju så rädd för nedförsbackarna. Det här är de bästa 9 kilometerna man kan åka. Det är bara så härligt! Oh, underbart! En intressant debut i Vasaloppet står Peter Forsberg för. Första loppet imorgon, så ser fram emot det då. Hur är formen? Vad säger du om den? Nej, det kommer bli jobbigt. Som alla andra som är här kanske, så har det inte varit någon bra vinter och det blir lite träning. Men förra veckan hann jag åka 3 gånger i alla fall. Men innan dess så har jag inte hunnit kanske 2 gånger. Så 5 mil kanske jag hunnit med. Men, det blir tufft. Men samtidigt blir det roligt också. Man ska få kämpa lite grann. Klockan är 04.32 och Berga by i Sälen borde vara becksvart och mörk vid den här tidpunkten, men inte Vasaloppssöndagen. Drygt 14 600 åkare på startlinjen. God stämning även vid den tidiga proppen förbi kärnen på startgärdet. De 12 spåren till trots, tidsförlusten visade sig bli försumbar för åkarna som sedan fortsatte klättringen upp för den första långa backen. Äventyret hade börjat på allvar. Norge kunde fira dubbelt när John Christian Dahl och Laila Kveli skar mållinjen först i Mora. Men det fanns många fler vinnare denna dag. Vi på redaktionen för Vasalopps TV tackar er som följt våra program under vinterveckan och önskar på återseende.